Kristus är uppstånden. Jesus lever. Kristus är uppstånden. Jesus lever. Kristus är uppstånden. Jesus lever. Kristus är uppstånden. Vilken fantastiskt glad nyhet vi möts av så här på påskdagens morgon. Kristus är uppstånden. Du som lyssnade på oss i fredags vet att vi avslutade den gudstjänsten med att sjunga Jesus du mitt liv, min hälsa, Jesus du för mig är död. Pris och ära tillhör dig, Jesus du som dog för mig. Det är en enorm uppoffring att gå i döden för någon annan. Jesus gick i döden för dig och för mig. Men, och det är påskens glada budskap, han besegrade döden. Han uppstod igen för dig och för mig. Han är inte här, han har uppstått. Det fick kvinnorna höra när de kom till graven tidigt på morgonen. Välkommen att fira påskdag. Idag ifrån Hagakyrkan. Betelkyrkan och Betlehemkyrkan finns också med i sändningen. Vi kommer att få lyssna till predikan av Anna-Lena Everhäll. Kajsa Norin kommer att ha barnens minuter. Vi får lyssna till sång av Kersti Esselvall Smårs och Lars-Erik Lauerstein spelar orgel och piano. Magnus Kronberg och jag, Katarina Lindeborg, kommer att finnas med i bön och textläsningar. Vi ber. Tack Jesus för att du besegrat döden och att vi söndag efter söndag får påminna oss om det. Tack Jesus för att du vill leva i våra liv och leda oss fram i den vardag som vi lever i dagligen. Välsigna den här gudstjänsten oss alla. Amen. Jesus Kristus är uppstånden, sjung det ut kring världen all. Vi sjunger tillsammans nummer 148.
Dagens episteltext är hämtad från första Korinthierbrevet. Om det nu förkunnas att Kristus har uppstått från de döda, hur kan då några bland er säga att det inte finns någon uppståndelse från de döda? Om det inte finns någon uppståndelse från de döda, har inte heller Kristus uppstått. Men om Kristus inte har uppstått, ja, då är vår förkunnelse tom, och tom är också er tro. Och då visar det sig att vi har vittnat falskt om Gud, eftersom vi har vittnat om Gud att han har uppväckt Kristus, som man ju inte kan ha uppväckt om det är sant att de döda inte uppstår. Ty om inga döda uppstår, har heller inte Kristus uppstått. Men om Kristus inte har uppstått, då är er tro meningslös, och ni är ännu kvar i era synder. Då är också de som avlidit i tron på Kristus förlorade. Gäller vårt hopp till Kristus bara detta livet, då är vi de mest ömkansvärda bland människor. Men nu har Kristus uppstått från de döda som den första av de avlidna. Ty eftersom döden kom genom en människa, kommer också uppståndelsen från de döda genom en människa. I påsktiden så brukar vi ofta äta väldigt mycket ägg. Och här har jag med mig några styckna som jag och tonåringarna i Betel och Hagakyrkan har gjort tillsammans. Och det är så att ägg, det är inte bara något som är väldigt gott att äta eller som kan vara fyllt med godis. Utan ägg, det är också en symbol för livet. Att, nu syns det lite svagt här, men det är ett kors på det här ägget. Att livet går vidare, att det uppstår på nytt.
Och har du inte tänkt på det när du åt en stor påskmiddag igår, så har du kanske lite påskrester idag och ska äta mer ägg. Tänk då på att ja, men det här är livet. Tänk det, alltså varje gång du äter ägg, livet går vidare. Livet uppstår. I söndagsskolan så har vi gett ut en liten tipspromenad idag. Och den finns även att hämta på Betelkyrkans hemsida, betelkyrkan.se/söndagsskolan. Söndagsskola. Och den kan ni antingen hämta från kyrkan, den finns uppsatt i Betelkyrkan, eller så kan ni hämta den från nätet. Trycka ut den och sätta upp den hemma och gå den tillsammans med dina syskon, dina mamma och pappa eller några kompisar. Och när ni har gjort det, ta och skicka in era resultat till mig, så får ni se om ni klarade dessa frågor. Det är 10 frågor, så får ni göra en egen liten talong som det heter. 1, X och 2 och så 10 frågor. Och det är frågor om påsken. Och kanske lär du dig någonting. Kanske behöver du slå upp lite i någon barnbibel eller en vanlig bibel hemma för att få svaren på alla frågor. Eller så kollar du på de här gudstjänsterna som vi har sänt nu. För där tror jag du kommer få många av svaren. Och nu ska vi faktiskt tillsammans ta upp en kollekt. Och under tiden vi gör det så ska vi sjunga psalm 153. Livet vann, dess namn är Jesus. Swish-numren kommer dyka upp här i skärmen till våra 3 församlingar. Till Betlehemskyrkan, till Betelkyrkan och till Hagakyrkan. Swisha till den församling som du känner att ja, men den här församlingen vill jag swisha till. Eller varför inte swisha till alla 3? Det får du avgöra vad du vill och kan. Men nu sjunger vi tillsammans psalm 153. Thank you.
Dagens evangelietext kommer från Markus evangeliet. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria Jakobs mor och Salome välluktande kryddor för att gå och smörja honom. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sa till varandra, vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger och de blev förskräckta. Men han sa till dem, var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nasaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna, han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån darrande och utom sig. Och de sa inget till någon, för de var rädda. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut 7 demoner. Hon gav sig iväg och berättade för dem som var tillsammans med honom och som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom trodde de inte på det. Därefter visade han sig i annan skepnad för 2 av dem medan de var på väg ut på landet. Också de gick bort och berättade det för de andra, men inte heller de blev trodda. Sen visade han sig också för de 11 medan de låg till bords. Och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet. Då de inte hade trott på dem som sett honom uppstånden. Vi ber tillsammans. Herre, tack för den här morgonen. Kom med ditt ljus in i våra liv. Amen. Påskropen ljuder över världen den här morgonen. Kristus är uppstånden. Kristus är sannerligen uppstånden. Jesus lever. Många är vi som delar påskberättelsen med varandra den här morgonen. Vi har öppnat altarskåpets dörrar den här morgonen i Hagakyrkan. Och där står en ensam påsklilja som för att berätta för oss att livet har segrat över döden. Livet har sprängt döden inifrån. Livet har ett namn. Hans namn är Jesus. I den här lite pirrande känslan av glädje, i jublet från ropen och sångernas budskap, så gick vi nu till Markus berättelse. Och glädjen stannar liksom upp. Den stannar i hallen och vi får kliva in i rummet, i berättelsens rum, som har en delvis annan känsla. Sångerna och ropen idag, de går i dur. De har en glad ton över sig, positivt och optimism. Men går texten i dur? Ja, här finns ju en viss försiktighet, förskräckelse, rädsla. De är utom sig. Och så kommer det någon slags resumé som inte verkar vara Markus ord utan ett tillägg. För Markus ord slutar med orden, för de var rädda. Men går texten i moll? Söker man synonymer till det ordet moll, så finner man ord som vemodig stämning, pessimism. Ja, inte har väl texten det. Texten kanske inte har varken dur eller moll. Om det inte nu finns dur i mollet eller moll i duret. Vad har den här texten, berättelsen, för stämningsläge? Sammanfattningen, de där sista verserna som Magnus läste från vers 9 och slutet har ju väldigt många känslor i sig. Här finns ju handlingskraft, oro, förvåning, förskräckelse, rädsla, sorg och gråt. Man tror inte på det som återberättas. Här finns förebråelser och halsstarrighet
Och en stark uppmaning till att tro och handla. Man får ett uppdrag och man blir handlingskraftig igen. Så mänsklig berättelsen om Jesus är. Så många mänskliga känslor och erfarenheter som färgar den. Så mycket på en och samma gång. Berättelsen härbärgerar så mycket på en och samma gång. Ordet härbärgera, det är ett underbart ord, tänker jag. Härbärgera. Använder du det? Ja, det är ju inte så ofta jag använder det i vardagligt tal. Men det är så påtagligt ett ord med verklig betydelse i att det handlar om att ge husrum, inkvartera, bereda skydd för någon, ge logi och tak över huvudet. Men också så som att det blir en bildlig betydelse att vi, du och jag, kan härbärgera mycket i våra kroppar. I våra tankar. Vi kan hysa många känslor och tankar samtidigt. Ibland så är de till och med motstridiga i oss. Känslorna och tankarna pågår samtidigt i oss. Och det blir liksom en konst att kunna sortera. Härbärgera dem utan att gå sönder. Utan att de sliter sönder vårt inre. Utan att vi går sönder. Vi måste härbärgera glädje och sorg samtidigt av och till. Oro och tillförsikt på en och samma gång. Det är nästan som att vi är någon slags kärl som genom livets erfarenheter och möten tvingas och utmanas att mogna och växa. Vidgas så att vi kan göra och känna flera olika, nästan motstridiga känslor, tankar och erfarenheter samtidigt. Slitsamt, men det går. Det kräver arbete av oss, men det går. I Ekumeniakyrkan så är vi ganska många nu som jobbar i den som läser i en läsecirkel tillsammans. Vi håller på med Roland Spjuts bok om Gud och allt annat. Jag läste ut den här boken alldeles häromdagen och såg att jag hade strykit under en mening där. Han skriver, uppståndelsen verkar drabba lärjungarna som en helt överraskande erfarenhet. Men vad lätt det är att glömma det. Att ingen av dem som var med hade erfarenhet av det här sedan tidigare. Det fanns inte i deras tankevärld att någon kunde uppstå. Att någon kunde gå genom döden och sen ut i livet. Man hade inga tidigare modeller att använda sig av och kunna tolka det som de var med om. Och Roland Spjut skriver i en annan mening att tron på Jesu uppståndelse tycks närmast tvinga sig på lärjungarna trots deras otro. De tvingas nu att möta och härbärgera en helt ny verklighet. En vidgad förståelse av både tro och liv. Mötet med den uppståndne övertygar lärjungarna sakta men säkert om sanningen i Jesu budskap och det de har varit med om. Och Jesus blir så småningom nyckeln till en fördjupad förståelse av tillvaron för lärjungarna, hans efterföljare. Vilken resa de gör. Vilken resa de gör. Man kan ju bara lyfta på hatten för dem, för deras resa, både den yttre resan och den inre resan. Vilken förmåga de har och nyttjar, vilken handlingskraft de kommer att visa. Det tar lite tid, men de blir ändå handlingskraftiga när anden kommer med kraft på pingstdagen. Som gör dur till det som verkar vara mål. Eller den moll blir mitt i dur en verklighet och den stora glädjesången bryter fram. Gud måste lägga sin närvaro genom anden i och över dem för att den stora frimodigheten ska bryta fram och bryta igenom. Hur ser din resa ut? Din resa i tro. Vilket stämningsläge befinner du dig i denna morgon?
Ja, det finns ju en ton av trötthet och uppgivenhet i världen idag. Pandemin börjar ta ut sitt pris bland människorna. Ensamheten, isoleringen, väntan, begränsningarna, tålamodet. Allt det här tar nu ut sin rätt och har ett pris. Vissa har ju genom vaccinet fått upp hoppet igen och en del har vittring på ett genombrott. Andra undrar, men är det min tur då? Hur kommer det gå med vaccintillgången? Hur ska det bli i vår? Hur ska det bli i sommar, i höst? Kan tron bidra denna påskdag till någonting som gör att vi håller ut lite till? Kan tron läggas som en kompass i våra händer för att ta ut riktningen och hålla riktningen? Kan vi använda oss av lärjungarnas livserfarenhet i den utsatta och svåra situation de befann sig i? Kan det ge oss tröst och hopp? Kanske. Kanske är det möjligheten som Jesus denna påskdag. Ett sätt att förhålla oss till det vi är med om. Alltså vi erkänner att vi är rädda samtidigt som många av oss är handlingskraftiga. Vi är både förskräckta och modiga på samma gång. Vi känner sorg och vi tror kanske inte. Samtidigt som vi klamrar oss fast vid hoppet och den här möjligheten som vaccinet ger oss. Det är möjligt att känna, erfara och leva i ett både och. Vi kan härbärgera allt det här samtidigt om vi gör det tillsammans, tänker jag. Vi kan bära varandra i omsorg, i bön och förbön. Vi är tillsammans trots att vi är ensamma. Också det är ju en av livets paradoxer. Att kunna ta fasta på gemenskap och tillsammans, trots att vi måste hålla ut i distansering och isolering. Att använda de medel vi har för att hålla kursen. Vår telefon, dator, promenader, samtal, bön, gudstjänster via radio, tv och YouTube. Jesus blev sakta men säkert nyckeln för lärjungarna till en fördjupad förståelse av tillvaron. Det har Jesus varit genom århundradena och det kan han vara också idag. Det finns en viss tröst i, tycker jag, i att Markus liksom överlämnar berättelsen med ord om rädsla. Han tycks inte väja för allt det som Jesu vänner tvingas möta och försöka härbärgera. Det finns en tröst i att Bibeln ger oss en vink om att tillvaron faktiskt är utmanande och inte tillrättalagd. Den som skrev det här tillägget från vers 9 till vers 20, den kanske ville lägga till rätta och fylla ut bilden och fylla ut konturerna. Men Markus verkar ju inte ha samma behov. Kanske visste han och de han skrev till att det inte behövdes. Men det kan man ju bara spekulera kring. Men han visar ju ändå mod, tänker jag. Vi läste också Paulus ord och text ur första Korintherbrevet. De kommer ju i en senare tid, en annan tid, och vi andas ju en vidare bearbetning av det som Markus ger oss. Paulus befinner sig i ett annat sammanhang och han är bärare av sin historia och korintiernas historia och verklighet. Vad de behövde härbärgera för att klara av sina liv, sina relationer till varandra, men också till Gud. Så, jag skulle vilja uppmana dig till att stämma in i påskropet om den uppståndne. Och lägga den erfarenheten till ditt liv. Och vila i den idag, att vi som kyrka tillsammans härbärgerar både liv, död och uppståndelse som en fördjupad förståelse av tillvaron. Amen. Vi ber. Jesus, du hade väl ingen aning om den här morgonen när du klev ut ur graven hur tillvaron skulle te sig för dina lärjungar. Direkt efteråt, men också längre fram, som för oss.
Inte tänkte väl du då på att världen skulle ha en pandemi och vi försöker härbärgera så mycket motstridiga känslor i oss alla samtidigt? Men just den detaljen tror jag ändå att du förstår. För du såg ju hur det dina reagerade. Du vet vad Markus har berättat och delat med oss. Tack Gud för att det är möjligt att härbärgera olika saker samtidigt. Med hjälp av varandra, med hjälp av vår erfarenhet, med hjälp av dig. Tack för att du är livet och att livet har ett namn, Jesus Kristus. Var nära oss. Ge oss stöd för den här dagen. Kom med ditt ljus och din glädje in i våra liv. Amen. Tar vi en stund i bön. Evige Gud, du som förde ditt folk ut ur slaveriet i Egypten och befallde dem att årligen fira påsk. För oss ut ur vår bundenhet, våra sociala avstånd, isoleringar och karantäner. Lyft upp oss från sjuksängar, Herre. Och ge oss del av vårt påskalamm Jesus Kristus, som denna dag har segrat över döden och nu med dig och den heliga anden lever och verkar. Helige Gud, vi gläds och jublar inför dig som har uppväckt Kristus från de döda. Och vi ber dig,
Att du ska förnya världen och ge oss del av det liv som aldrig dör. Fyll oss med uppståndelsens kraft. Genom Jesus Kristus som lever med dig och den heliga anden i en gudom från evighet till evighet. Amen. Idag ber vi i Region Svealand för Ekumeniakyrkan Hagfors och Ekumeniakyrkan Betania i Örebro. Herre, var med dessa församlingar i den uppgift de har fått att berätta det glada budskapet att du har uppstått, att Kristus lever och vill leva tillsammans med oss alla. Tack Herre för att du ser de här församlingarna. Du ser vad de har att brottas med och att glädjas över. Herre, led dem på din väg där de finns i Hagfors och här i Örebro. Och tillsammans med Ekumeniakyrkan i Hagfors och Betania och alla andra församlingar i Sverige så ber vi idag för det församlingsgrundade arbetet som finns i Ekumeniakyrkan. Herre, vi ber för de 29 planteringar som finns. Herre, tack för den tillväxt som finns trots de utmaningar som finns just nu. Herre, ge inspiration och kreativitet så att evangelium kan erbjudas nya människor. Och vi ber om din välsignelse och ledning över de förstudier som kommer att göras på olika orter i Sverige i år. Så ber vi också för Kina och Xinjiang. Vi ber att rätten ska få flöda fram och att det orättfärdiga kuvandet av speciellt uigurerna ska upphöra. Vi ber för de människor som är satta i omskolningsläger att de ska släppas. Vi ber om mod och beskydd för de som arbetar för att exponera den pågående övergreppen. Och vi ber för arbetet med att översätta Bibeln till uiguriska. Herre, tillsammans med alla kristna i Kina och övriga världen så ber vi som du lärde oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får vi sjunga lovsången nummer 830, Din trofasta kärlek. Thank you.
Vår gudstjänst här från Hagakyrkan, den går mot sitt slut. Tack för att du har delat den här gudstjänstgemenskapen med oss denna påskdag. Denna dag då vi härbärgerar så många olika saker samtidigt. Kommande vecka så inbjuder Betelkyrkan på måndag klockan 10 till promenadgemenskap där man startar sin promenad vid Betelkyrkan. På tisdag klockan 19 så har man en Zoom-gudstjänst och då kan man höra av sig till pastor Magnus för att få del av länken till den. I Betlehemkyrkan så är det på torsdag klockan 11 möjlighet att gå en förmiddagspromenad tillsammans, samling vid kyrkan. Här i Haga så har vi bön på onsdag kväll klockan 18. Vi samlas då var och en i sina hem och du får vara med och be där du befinner dig. Nästa söndag så firar vi gudstjänst klockan 10, nattvardsgudstjänst. Den sänds från Betelkyrkan och då kommer Katarina Lindeborg att predika. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, i Sonens och i den helige Andens namn. Amen. Tack som sagt för att du har delat gemenskapen med oss. Nu kommer vi att avsluta gudstjänsten med att sjunga psalmen 155.